välkommen till Plugg efter plugget online. Det är geometri som gäller och idag tänkte jag att vi skulle snacka lite grann om skala. Och då tänkte jag mig att vi skulle ta ett exempel där man ska räkna ut vilken skala ett föremål är avbildat i. Eller vilket skala ett föremål är byggt i då. Om man nu jämför med verkligheten. Då skulle det kunna vara som så, ett exempel, att om vi tänker oss att det här är en riktig Mini Cooper, en verklig Mini Cooper. Och det där är en liten modell av en Mini Cooper. Så är det här en förminskning av verkligheten, va? Eller hur? Jämfört med den verkliga bilen. Om jag nu vill veta i vilken skala den lilla bilen är jämfört med den stora bilen, så kan jag alltid räkna på det sättet att jag tänker så här. Jag tar den stora grejen och delar med den lilla grejen. För då får jag reda på hur många gånger större är den stora jämfört med den lilla. I det här fallet så har jag mätt upp den stora bilen och den är då 15 cm. Och den lilla bilen är 5 cm. Okej, nu är det viktigt här att kolla att det är samma enheter och det hade ju jag här. För att så att man inte har exempelvis meter där och centimeter där, utan man måste se till att det är samma sort här, va? Och så kikar jag här nu på 15 delat med 5, det är ju 3. Nu har jag egentligen svaret här. Den här trean, det är liksom själva svaret. Nu har jag två alternativ här. Jag kan svara så här. 1:3 eller 3:1. Och då är frågan, vad var det vi var ute efter? Jag undrar ju, i vilken skala var den lilla bilen jämfört med den stora bilen? Och då var det ju en förminskning. Var det en förminskning så är alltid en liten siffra först. Så det måste vara det här svaret som är rätt. Och i det här fallet så är den där fel.